tack. Ja, det känns ju bittert. Kändes som att det är rätt så bra kontroll. Det fanns situationer som är farliga, känns det som. Och vi fick ju 2-0-ledning och då brukar man kunna spela undan matchen. Men vi lyckades inte och Hårberg kämpade hela vägen in. Och ser ju jävligt konstigt ut för att få honom tyvärr. Men Utvisning har ju sämst position då. Så kan vi säga så mycket innan jag sett dem på reprisen. Ruggigt besviken att vi inte lyckas spela av matchen. Jag tycker att vi borde ha lång kvalitet. Jag tycker att det är bra långa stunder. Men värdera fel och det kostar oss 2 poäng. Varsågod Jörgen. Ja. För mig kan man säga att håller med Robban. Han tycker att de har bra kontroll på spelet. Vi har frivägen och betar en Simak första anlägg som gör att vi kunde gjort 1-0 där. Och tror att det kunde sett annorlunda ut efter det. Jag håller med Öster kontrollerar matchen. I alla fall i 60-65 minuter. Sen kom vi med lite ny kraft med Fredrik Björk och Rex på banan. Vi får med oss 2-1-0 och då är vi ändå tunga sista halvtimmen tycker jag. Vi har visat en otrolig moral. Fightat hela vägen ut. Laget kanske inte var på topp då, men ändå moralen och att det ändå löper på är tunga i straffområdet hela matchen gör att vi får för våran del fantastiskt skönt 2-2. Har du frågor? Nej. Tack så mycket.